Alltså det här är så jävla gott. Smaka. Men det här var... Hallå, ska vi se? Nej! Vad sen du är! Hur är läget? Ja, det är bra. Hur är det? Tjena mannen. Här har du. Tack. Åh, den var bra. Tackar. Så. Vad gör vi? Vad händer? Vi tänkte köra Jag har aldrig. Okej, men har vi några frågor då? Jag har några. Fan vad nice. Då så. Fråga nummer ett. Jag har aldrig spytt på fyllan. Men Tim, du har ju spytt massa gånger på fyllan ju. Ja, men jag fattar inte. Är det då jag ska dricka eller? Ja, alltså har du gjort det så ska du dricka. Det är ju det som spelet går ut på. Jaha, ja okej. Okay, ja. Bra, Tim fattar äntligen. Då går vi vidare. Nästa fråga. Jag har aldrig druckit slattar. Fy fan vad äckliga ni är. Måste vara Gustav. Nej. Jag har aldrig varit i en relation. Snart 2 år nu. Ja. Gustav, kör nästa fråga nu. Okej. Den här är faktiskt väldigt bra. Jag har aldrig tappat mobilen i toaletten. Jag hade bråttom. Slack ner. Okej. Vad säger du? Den här är uppenbar. Jag har aldrig haft sex med någon i det här rummet. Skål. Nu har du ju ett tag sedan sist alltså. Nu ska vi dra stopp, okej? Ja. Har ni någon mer line än det här? Alltså jag vet inte tequila, det är inte min grej. Men det kan inte se med tequila. Ja, nu ska du säga. Men det där tequila mot mig inte så tydligt som en räv. Inte som en räv? Ja. Vad är det för så här... Vad heter det? Ordvitt? Ja, nej. Men du ska ha en topp. Ja, jag älskar. Ja, titta i linjen nu. Alltså innan ni gör någonting, titta att ni inte får någonting på mattan. Alltså. Behöver det hjälp? Nej, det behöver jag inte. Ska ni ha någon line eller? Ja, det är bra. Men vad ska vi köra för i passanta? Vad heter det? Ja. En rolig passan med det här.